Hej Vida, här sitter jag hemma i mitt eget kök och jag vet att det är din drömdag snart på lördag och att du gillar vindruvor. Men vet du vad? Testa att slänga in de där vindruvorna i frysen nästa gång och så äter de frysta. Det är som godis. Den här boken kommer jag signera till dig och lägga på posten idag. Stora kramar, pussar och kramar alltihopa. Hej då!